Ofta är det viktigt att ha mötts och ha ett ansikte. Det kan ta lite extra tid att åka ut och träffa folk, men oftast, eller jag skulle säga att det alltid är värt det. De ska ställa de frågor de känner att de behöver ställa och inte tycka att någon fråga är onödig eller dum. Det är väl egentligen det. Fråga!